Två. Kör. Ett White Sock har tagit hand om ledningen. Sedan från tillägg nummer 5, Greenstream 6 Privé. Där finns också nummer 3, Dance of Hope. Sedan är det 4, Cool Rasmus och 2, Racing in Time. Galopp för nummer 10, Super Alice. Ur första kurvan så leder nummer 1, White Sock. Följs närmast av nummer 6, Privé. 500 meter är 19,4. Två varv återstår. 1, White Sock före 6, Privé. Liten lucka till nummer 5, Greenstream och 2, Racing in Time. Sedan nummer 3, Dance of Hope, som har 7, Carlos Hallback på utsidan. Därefter nummer 4, Cool Rasmus och 12, Silver Glenn. Invändigt sedan nummer 11, Today's Pell. I andra spår 14, Ottens Filosof. Sedan har vi 9, Dennis Eko, 8, That's It och 10, Super Alice. Samtidigt som 1, White Sock når 1000 meter efter en 18,0. 1500 meter återstår med 1 White Sock före nummer 6 Privé. Sedan följer som tredje nummer 2 Racing in Time. 1 White Sock före 6 Privé. I andra spår 2 Racing in Time. Avancemang då från nummer 8 That's It. 1 White Sock före 6 Privé, 2 Racing in Time. Som fjärde följer nummer 7, Carlos Hallback. Fram som femte nummer 8, That's It. Sedan följer nummer 5, Greenstream. Utvändigt 14, Notens Filosof. Galopp för 12, Silver Glenn. Längre ner 3, Dance of Hope 9. Diskvalificerad nummer 12, Silver Glenn. Maja A. Odder. Strax ut och på sista bortre långsidan, 1 White Sock leder före 2 Racing in Time. Som tredje nummer 7, Carlos Hallback, som fjärde 8, That's It. Sedan följer 14, Ottens Filosof 9, Dennis CK. 2000 meter efter en 17,1 med nummer 1 White Sock, någon längd före 2 Racing in Time. Sedan 7, Carlos Hallback, som fjärde nummer 8, That's It. Fram som femte nummer 10, Super Alice. Mitt i sista kurvan, 1 White Sock leder före 2 Racing in Time. Utvändigt är nummer 7, Carlos Hallback. Sedan liten lucka till 8, That's It, 10 Super Alice. Men det är 1 White Sock som kommer först in på upploppet. Via tredje spår kommer 7, Carlos Hallback. 1 White Sock leder före 2 Racing in Time och 7, Carlos Hallback. Allt jämt nummer 1, White Sock. Mitt i banan 7, Carlos Hallback. 1 White Sock före 7, Carlos Hallback, 2 Racing in Time längst ut, nummer 8, That's It. Men segern till 1 White Sock.